Nej, men den är ju så jäkla grym. Ja, det är den. Gjord för att köra med varje dag. Ja. Oh. Men så springer man bara på, alltså tänker man en rat rod och så tänker man, ja, men fälgarna skvallrar lite om att det är någonting mer. Vad heter du för någonting till att börja med? Ja, jag heter Conny. Du Conny, vad är det här för pickis? Jag gissar sent 40-tal, tidigt 50-tal eller? Nej, 48. 48, ja, men ja, nära eller? Det är väldigt nära. Ja. Det är... Men vad finns det under skalet på den här då? Vi åker BMW. Sant. Alltså både motor och chassi eller bara motorn? Nej, eller? Motor och låda och bak vagn. Ja. Och så lite luft också då? Ja, eller? Lite luft med, ja. Ja. Men du, hur får jag kolla under huven? Sådär? Ja, det är ju så att säga, den här är gjord för att brukas. Ja. Det är ju mitt mått. Men snyggt. Så där ser det ut under huven på min bil också. Om det är så här. Lite grusväg och lite grejer. Så. Men det är ju fantastiskt. Men nu måste jag ändå tänka. Jag har ju haft en Cheva 54, en Handyman Wagon. Mm. Men då mer traditionellt får man säga jämfört med den här. Med LS-motor och 4L60-låda. Så. Mm. Hur kommer det sig att du bestämde dig för diesel och från Tyskland? Ja, men jag kände för det. Ja. Jag har det Steptronic och det här och han går fint. Jag har åkt BMW förr och men jag vill ha något som bara är skottsäkert alltså. Ja. Men hur gjorde du då? Alltså, köpte du lösa delar eller köpte du donatorbil? Eller? Donatorbil. Det var så? Ja. Vem var det som blev uppsågad då? Vad var det för något? Det var en 530, en 00. Ja. Var det. Så... just man kan plocka och se vad händer när jag tar bort det och vad är det som inte funkar nu och det här. Och, Men annars, ramen är original? Det är liksom. Original. Ja. Och sen får man ju ändra lite och fixa lite. Mm. Jag kan fråga, ta bort om du inte vill, alltså om du inte kan prata. Jag har sånt på mina bilar också. Men är det amatörbyggt eller motorbytt eller ombyggt? Eller? Det tar vi. Ja, vi pratar inte om det. Nej, det är, jag tycker det. Men du, den är ju fantastisk. Men luftfjädringen, var kommer den ifrån då? Jag köpte bälgar och sen har jag tagit kompressor och grejer från F11 och BMW:n, då lite nyare. Och, jag gillar att göra själv. Ja, och det har du lyckats så jäkla bra med. Men har du lust att starta upp den så jag får se hur den ser ut? Lite höjd kanske också och så. Ja, den är ju fantastisk. Nu går den tyst och fin. Ja. Men det är ju perfekt. Men hur högt slagläge har du på luftfjädringen? För nu är den ju liksom så här riktigt cool lowrider-aktig. Men du kan få upp den lite eller? Jag kan få upp den. Du får se på hur mycket skräp jag har på flaket. Ja. Det är ju storartat. Nej, men fantastiskt. Och så måste jag också ge dig en jättekomplimang för stuket på lack och liksom kaross och sparar den precis lagom mycket. Var kom karossen ifrån? Jag köpte den här som servicebil för jag har en till. Så den här är köpte jag här i Sverige. Mm. Så den han var besiktad och klar. Men du har ändå lagt lite tid på att få den att ha rätt stuk. Hela bilen var full med grå industriprimer. Jag köpte den så jag har ju fått slipat av det. Ja. Och sen, Så har du gjort det. Nej, det är ju kanon. Vi får ju kolla in det också. Nej, men supersnyggt. Men nu motorstyrning och så, hur har du gjort med det? Jag har använt det mesta har jag gjort. Och sen plockat en del av det. För det är ju så att jag behöver ju ABS-styrningarna till växellådan och lite sånt där. Så. Ja. Det är ju... Ja, men alltså det är så snyggt. Och sen den här BP-olja eller... Är det, ja, det är olja, oljeburk som... Ja, det ska vara enkelt. Ja, och så Lee jeans som dörrsidor. Ja, men det här är ju ett designmässigt mästerverk alltså. Nej, men jag skojar. Jag är inte ironisk för femma. Den är skitcool alltså. Jag gillar ju enkelheten. Ja. Jag har varit bilpostlagare i över 30 år och allt ska vara nytt och fint och slätt. Och ja.
Nej. Nej, men då är det skönt att få gå hem och göra någonting som, är, som ja, du vill ha det liksom. Ja, för det är ju sjukdomen med bilar. Ja, så, jag, så är det. Jag är helt sjuk själv. Ja. Nej, men den är superfin. Vad kul att jag fick se den. Ja, men det är ju lite, jag vill ju ha höjden på flaket och det här just för, ja, då tyckte jag en sån här bakaxel var lämplig. Ja. Nej, men perfekt. Och sen nog den enda 48 skeva pickisen med dieseldrivlin och luftgräs. Nej, den är grym. Vad kul. Ja, den här kommer att få många, många likes kan jag garantera. Håller du på att bygga på något annat då? Nej, inte för tillfället. Nej. Men det kan bli någon europe, det kan bli någon PV, vad som helst. Ja. Ah, kul. Det händer något varje vinter. Tack så jättemycket. Tack. Ja, snyggt.